Allihopa, välkomna till min live video Youtube-kanalen. Här är Kallemannen 2000. Jep. Idag är det den 7 maj. Jep. Idag ska jag chilla och ta det lugnt. Idag, jep, jag har kommit hem från jobbet. Jag har torkat bord och stolar idag. Nu är jag hemma, tar jag lugnt. Jag ska fixa disken. Nu är det snart. Jag kollar på tv just nu. Efter det är det dags för köket. Gör jag rent. Yep. Innan mina föräldrar kommer hem. Jag gillar att umgås. Min pappa och min mamma och Gustav. De tycker jag om i min live video. Följ min pappa och min mamma och Gustav. Yes. Hoppas ni gillar min Youtube-kanalen. Yep. Det gör jag. Yep. Jag vill säga till mina vänner jag har, det är Johanna och Daniela som jag har, yep, i min live-video, yes. Och jag chillar, tar det lugnt idag. Jag ska hjälpa till min familjen med middagen. Idag till middag ska vi käka hamburgare med pommes frites. Det luktar jättegott för mig. Yep. Jag ska hjälpa till med maten. Man ska lära sig man flyttar hemifrån och grejer. Det ska jag prata om. Yep. Innan man flyttar hemifrån ska kunna bädda sängen. Ta hand om köket och göra rent och laga mat själv. Det ska man lära sig. Man ska lära sig henne kvätt och allt. Man ska kunna göra sitt arbetesliv. Yep. Det man gör innan man flyttar hemifrån. Det kan man göra som... Just nu har jag ätit lunch. Det var jättegott. Jag åt tunnbrödsrulle. Det var mos och korv. Det var jättegott. Hoppas ni gillar min video. Min Youtube-kanalen. Följ mig. Kallemannen 2000.